Vår ljuva vår, Figge, Elsa och Andreas. Ja. Mm. Man lever upp på något sätt, eller? Ja. Eller gör man det? Ja, det är fantastiskt. Ja. Ja, både och. Jag känner mig kluven. Jag känner mig dels lite lättare i steget. Jag tycker det är skönt liksom för att vi, ja, syret i lungorna. Men jag får en liten vårdepression. Faktiskt varje år har jag noterat. Ja, som, har du analyserat varför då? Jag tror att det är kraven på att det ska hända så mycket att man ska göra härliga utomhusaktiviteter och man ska gå ut med barnen och göra mysiga saker. Det behöver du inte göra. Ja, men då så. Ja, men ett stråk av det jag har. Jag tycker nog att det är ganska skönt när det mörknar på hösten faktiskt. För då kan jag säga, ja, då är det lättare att överraska. Ja. Mm-hmm. Elsa, förstår du vad Figge menar? Nej, de där känslorna kan jag dock ha på sommaren. Liksom. Mm. Folk har så här vanliga semestrar och så här, jag är frilans och blir stressad över liksom, att inte jobba och sådana saker. Mm. Men våren är den perfekta mellantiden att så här, promenera överallt och se saker. Och liksom, jag tittar hela vintern ner i asfalten när jag går och nu bara... Wow! Ja, otroligt underbart. Ja. Andreas, som artist då, nu har du varit med i Mello nyligen och sådär, men hur är våren som artist? Händer det mycket då, eller kan man ta lite lugnare och njuta av kalendern här? Vi har... Han vill att det ska hända grejer nu, så vi tar den i kontakt. Ja, det är lite lugnare, det är det, fram till sommarturnén. Ja. Eller sommaren då, nu har vi en turné som kommer. Men det är så här lagom, perfekt, så man hinner njuta av den första liksom så här glaset rosé i solen på eftermiddagen, om kanske några veckor. Precis. Men man pratar mycket om det där med vårkänslor då, på något sätt, som att alla skulle ha det. Nu hör vi att Figge kanske inte har det. Inte såna vårkänslor. Men jag har det också. Jag måste säga, jag njuter också av solen och en kopp kaffe i solen. Men jag läste en artikel i veckan här, en forskare i Göteborg som har sagt att dofterna spelar en avgörande roll när det gäller då vårkänslor. Alltså eftersom doft i känslocentret ligger så nära hjärnan. Alltså, vilka vårdofter triggar er, Elsa? Alla, helt plötsligt luktar saker. Ja. Det har ju varit ett täcke av liksom... Det är nästan så att organet har varit avstängt en säsong. Exakt, man upptäcker liksom att saker luktar överhuvudtaget. Människor, gatorna, det är det här med dammet som är en sån klassiker. Ja, det tycker jag. Alltså, så här, speciellt om det har regnat och sen så har sopbilen varit där och tagit bort gruset från trottoaren. Den doften är fantastisk. Ja. Andreas? Jag håller med. Gruset. Ja. Och, nej men hela, och gruset och gräset. Storstadsmänniskor. Ja, verkligen. Nej, men just sopade trottoar, det är helt fantastiskt. Det är något speciellt. Ja, det är vår. Ja. Man skulle ju vilja säga här nu, och Krokus eller Timotej. Men kan man vända på kuttingen och säga att vad finns det för andra vårtecken som inte är lika roliga då? Du menar inkluderade dofter och sådär också. Men alltså, finns det någonting som... På min innergård bor det typ 7 katter. Så att när all snön har lagt sig, då är det liksom... Nej, inte, jag har en bara. Hon gör ingenting sånt. Nej, hon är väldigt redlig. Nej, men då visar sig allting på innergården. Ja. Så att det, just städningen tycker jag är tråkig. Och lite och fönstren jobbig. Som man ju då ser plötsligt för att solen lyser på. Ja. Ja. Och när, det är lite skit. Sånt som alla har kastat helt plötsligt blir synligt. När det som göms i snö kommer precis. Fram i tö. Men lite vårtäck, lite vårprylar har jag bad jag er att ta med. Och det här hänger ju ihop med, med gruset på trottoaren. Jag var skateboarden när jag var tonåring. Den här har jag gett till min son Loren som fyllde 5. I lördags, och jag har försökt tvinga på andra... Ja, men håll upp den lite till, den är så fin. Jag har gett skateboardar till mina barn hela tiden i hopp om att de ska bli precis som jag var. Ja. De har inte nappat riktigt. Nej. Men och när jag ser skateboardare på trottoaren, då hoppar det till mig och tänker, åh gud. Men jag vågar inte hoppa upp på dem riktigt längre. Du gör inte det, för jag tänkte att du frågade om du fortsätter att åka. Nej, jag har några andra medelålderskamrater som faktiskt fortfarande åker eller har tagit upp tråden. Ja. Men jag har inte riktigt vågat. Nej. Då bryta lårbenshansen. Ja, lite så är det faktiskt. Och jag försökte lära mig åka snowboard för några år sedan och bröt nyckelbenet direkt. Oj. Så att jag... farbror, ta det lite försiktigt. Ta det lite försiktigt. Ja, men jag hoppas att mina barn ska liksom... Snygg är den i alla fall. Jag gillar färgen på julen. Jag tog inte med mig något jättesnyggt. Jag tog med mig den här. Det har vi vårt tecknet. Ja. Och för att vi inte ska stanna på den tonen. Deklarationsblanketten för er som inte såg det. Men precis. Den vi behöver inte titta på den så länge. För vi den kan är ju titta jätte... på den. Ja, men... Den måste tugga med mig årets första loppisfynd också. Titta här, 30 spänn. Det är ju vår för mig.
Så lite gamla ljus och en liten härlig låda. Det står 30 så här. Spänn där i lådan. Det var väl inte så dåligt? Det tycker jag inte. Nej, vilken fin låda. Så en deklarationsblankett och en packe ljus. Mm. Ja, det kan också vara tecken. Andreas? Ja, men jag tycker ju de här... Titta här. Nice. Så, oj, de måste fixas lite. Men solglasögonen är väl... Det är väl vårigt om något. Man blir ganska snygg med solglasögon. Precis. När alla kommer in liksom, utifrån in i ett rum så bara, wow, vad snygg det är. Är det okej? I ditt fall så behövs det inte. Ett band. Andreas, nu hörde du inte. I ditt fall så behövs det inte. Men är det okej att ha på sig solglasögon inomhus? Ja! Härligt! Nej, det absolut inte. Det är klart man inte ska ha. Nej, okej. Okay. Jag tänker på Yohio. Ja, bland annat. Man får väl ha dem man vill, men det behövs väl inte oftast. Nej, jag tycker inte heller det. Ganska ljust här inne. Ja. Hörrni, jag tänkte vi skulle gå vidare med en annan sak. Nämligen det här med olika program i tv. Nu är det audition-turnén har inlätts för årets Idol. Mm. Mästerkocken Marquis är ju här förresten och lagar mat idag. Det tävlas alltså, i mat, i... Nu ska det tävla, och så sång och dans och så vidare då. Mm. Så. Men, och det tycker jag är fine, jag har inga problem med det. Det var inte det jag tänkte ta upp. Men vad finns det för sån, den typ av program som inte har upptäckts än? Vad skulle ni vilja se för såna här, den här typen av program? Där man liksom... Oj. Gör någonting. Dels har allt gjorts, men kanske inte fullt ut. Jag är lite sugen på konstvärlden. Jag tänkte säga exakt samma sak. Mm. Det är roligt när det är finkulturellt i det formatet. Ja, för det har gjorts. Jag såg någonting. Work of art. Mm. Och det tyckte jag var jätteroligt. Mm. Men man skulle kunna göra det till allmänheten skulle kunna få ge sig in i någon slags sök. Ja. Okej, varför inte? Skulptur och måleri och sådär. Ja. Mm. Men allt har ju inte gjorts. Det har inte meckats med bilar till exempel. Vad som helst. Eller det, kan... det kanske är jättespännande att sitta och titta nästa vecka. Så lyfter vi på topplocket. Ja, spännande. Men vad skulle ni själv tänka er? Alltså, vad skulle krävas för att ni skulle kunna vara med i något sånt där? Ja, just det där konstgrejen skulle jag gärna vara med i. Eller möjligtvis då få hjälp med. Men det är ju gjort 100 gånger. Men det har ju inte tävlats i att bygga torp och snickra och bygga hus. Men det skulle jag gärna lära mig. Ja. Loppis, Sveriges bästa loppisfyndare. Det borde vara något. Det har det. Pitcha. Ja, lyssna TV4. Ja. Sveriges bästa loppisfyndare. Och du har ju för sig varit med och tävlat ganska nyligen. Jo, det är en trevlig tävling. Ja. Men ja, har ni sett Amazing Race? Nej. Det här programmet som man reser runt hela världen. Ja. Och liksom, världen är ditt spel, ditt spelplan. Och ska man åka till så här, Mongoliet för att fixa någonting där man får olika tasks. Mongoliet? Det är exempel. Och sen därifrån till Australien. Ja, man är runt hela världen och man kan vinna $1 miljon. Mm. Tänk att ha det i Sverige. Ja, så hade det samtalet kommit till dig så hade du inte tackat nej då? Nej, jag hade tackat jag hade varit grym. Ja, man jobbar 2-2. Elsa, är du på? Bra, kör vi. Härligt. På med ryggsäckarna så då har ni. Ja. Hörrni, vi ska avsluta med en kort men koncis spaning från Tigger, tycker jag. Kör på. Och det är väl lite på vårt tema, för det tränas så. Mm. Och jag har noterat att det tränas så som elitidrottare. Alltså folk har utrustning och kläder som... på Hornsgatan där det cyklar människor som de är med i Giro d'Italia. Ja, det håller jag med om. Ja. Och även i joggingspåret. Och de lägger upp sina, liksom, hur mycket har de förbränt liksom, på Facebook och nu var den här rundan. Och så här. Det känns som elitsatsningar trots att det uppenbarligen är liksom vanliga människor, kompisar till mig och så vidare. Å andra sidan så har jag noterat att chipspåsarna blir liksom sopsäckstora ute på ICA Maxi och 5 liters dunkar med läsk. Det verkar vara det ena eller det andra. Okej. Okay. Och jag eftersträvar och längtar efter något slags normalt sunt förhållande till våra kroppar. Lagom. Sunkiga träningskläder och mindre kolaburkar. Ja, jag brukar cykla ibland när jag kommer vid Slussen på min herrcykel som har en växel. Så brukar jag så här, tävla med de här liksom, Giro d'Italia cyklisterna som är på väg till jobbet. Men då försöker jag liksom så här, sitta upprätt på min enpeter och så rör jag inte min. Och så låtsas jag liksom vara helt oberörd i uppförsbacken och för Slussen där. Fast ändå hänger på dem där. Sen svänger du in på nästa tvärgata och kräks i törn. Ja, så jag ser fram emot, jag tror att det är någon slags ouppnåeliga ideal som skapar den här polariteten. Håller ni med? Förstår ni? Ja, det är många superlöpare, maraton och sånt nu. Man ska vara rätt klädd också. Man ska precis liksom, hela...
Kan man inte eftersträva någon slags kavajmotionerande? Ja, varför inte? Läser, pyjamas, jogging eller... Precis. Ja, nej, men jag ska tänka på det till nästa vecka. Ja. Ja. Ja, precis. Ja. Jag har mina rosa cykeltights. Ja. Nej, det har jag inte. Men, hur ser du ut då? Jag har såna här cykelbyxor, fast de är inte rosa. De längre? Nej, men det är liksom, ja, men sen är det ju en sån här liten blöjliknande skumgummikudde i rumpan. Mm, om man är ute och cyklar ganska länge då, så är det rätt bra faktiskt för äset. Ja, men hur gjorde de förr i tiden när det inte fanns? Då tog man tidningspapper, vet du. Hörrni, tack så mycket för idag. Njut av våren. Kul att se er igen. Jag tycker vi ska prata med Martin Foster nu, men vi njuter av lite vårbilder tycker jag medan jag går dit där. Ha det bra, panelen. Ja, hej då. Hej då.